sunset, a flavor of a memory. Whenever all the stars above are shining, then I know I'll never be alone. Wherever all my wishes may be heading, a part of us will never leave. Oh. God morgon allihopa, nu är det en ny dag på vloggveckan. Idag är det sjätte dagen på vloggveckan och jag känner mig väldigt dålig idag, eller väldigt sjuk. Så jag är lite låg idag, om ni liksom tycker att jag är lite annorlunda, så är det för att jag är låg för att jag inte mår så himla bra. Men jag la en liten ansiktsmask i morse bara för att när jag är sjuk så tycker jag om att jag liksom tar det lugnt och ta hand om mig själv. Så jag la en liten ansiktsmask i morse för att känna mig lite fräschare och sådär. Men nu ska jag ta bort den. Ett litet tips när man tar bort är att blöta en bomullsrondell och dra bort det mesta utav ansiktsmasken. Och sen ta vatten och skölja av. Det tycker jag funkar jättebra faktiskt. Och dagens vlogg kommer bli ganska chill, som ni kanske förstår, som alla mina vloggar. Fast idag är det speciellt chill. För att både jag och Karvan känner oss hängiga och så. Men vi ska alldeles strax äta frukost. Vi har suttit nu på morgonen och redigerat gårdagens vlogg då. Så vi ska äta frukost, det ska bli så himla gott. Som jag sagt innan, jag är en riktig frukostmänniska. Och jag är alltid jättehungrig när jag vaknar på morgonen. Jag ska äta limpa och kaffe, alltså så gott. Så jag ska äta det och Karman ska äta falafelrullar, falafel, jag vet inte vad man säger. Han är inte en sån där frukostmänniska, så han måste inte äta bara frukost. Alltså, han kan äta vilken mat som helst på morgonen. Men jag gillar att äta den typiska frukosten som jag brukar äta. Ibland med vissa masker kan jag tycka att det känns som att det ligger en hinna på ansiktet. Så med vissa masker brukar jag tycka om att gå in med min rengöring igen efter att jag har haft på masken. Så bara lite lätt så här och så sköljer jag av. Så måste vi ta lite kräm. Jag har lite blandad hudvård just nu. Med lite olika märken och så. För att jag har så dåligt med pengar på sistone. Så jag har behövt använda slut på allt jag har hemma. Alltså använt alla krämer jag har och sådär. Så ska jag alldeles snart köpa en helt ny hudvård. Alltså jag ska bara köpa Dermalogica tror jag. Jag har ju använt en del olika märken. Jag är hudterapeut så att jag har använt en del. Och jag tycker att Diclior och Dermalogica är mina favoriter. Så jag tänker att jag ska köpa, jag tror jag ska köpa hela Dermalogicas serie. Eller inte hela, men rengöring, toner och ansiktskräm. Och sen ska jag nog köpa några separata serum. För The Ordinary, det är ett märke som säljer väldigt billig hudvård. Och det är det jag har pratat om tidigare, att jag har använt en del av deras produkter. Och jag skulle komma med en uppdatering om det. Jag vill bara säga det rakt av så här, att vissa av produkterna är inte jättebra. Vissa av produkterna funkar bra. Jag har ett serum som jag tycker är superbra ifrån The Ordinary. Och det heter Buffett. Jag kan infoga en liten bild här på hur det ser ut. Det serumet tycker jag är superbra. Resten av produkterna har jag använt och så, men jag har inte riktigt fått de resultaten som jag har väntat mig efter alla recensioner som jag har kollat på tidigare. Men The Ordinary har det varit väldigt mycket prat om på YouTube. Och jag ska säga kort och gott att jag tycker det är sådär. Jag har det här serumet Buffett, är det enda som jag känner så här 100% att jag kan stå bakom och säga att jag tycker ger resultat. Men resten av produkterna tycker inte jag är så himla bra. Så du vet ni det i alla fall. Nu så ska jag och Karma ta och äta äntligen och så får vi se vad den här dagen har att erbjuda. Förresten, jag använder den här, jag visar det inte. Jag använder den här krämen. Jag kan ta och länka den här beskrivningen. Den här tycker jag är superbra. Den är lite billigare också om ni skulle vilja ha ett lite billigare alternativ på en bra fuktkräm. Den här är även ekologisk och cruelty free. Of course, so that's nice. Thank you.
se på den här som jag gjorde åt Karvan. Det här måste ju nästan vara perfektion. Det ser riktigt yummy ut. Hallå, en liten uppdatering från tidigare. Så händer ingenting faktiskt. Jag och Karvan bara sitter och tar det lugnt, kollar på True Blood. Och har det bara skönt. Ja, och det regnar ute så det är faktiskt helt perfekt idag när det är en sån här chill dag för oss. Whenever I'm off to find the sunset, a flavor of a memory. Whenever all the stars above are shining, then I know I'll never be alone. Wherever all my wishes may be heading, a part of us will never leave. Oh. Hej mina vänner, nu är klockan 20:37 och jag har inte uppdaterat er så jättemycket. Men det är för att det inte varit så rolig dag för er att se på. Åh gud, jag är helt slut för dig. Men för att den här vloggen ska bli lite roligare så klipper jag in ett klipp när jag och Karvan hade varit och handla igår. Vi gjorde en liten mathall. Så ni kan få kolla på den en liten stund. Kan vi? Ja, men det var ingen storhandlings mathall. Utan hall. Hål. Hål, hall. Hall. Så att det är bara lite ströhandling och så. Men... ja. Hej. How? Vad är klockan? Den är 9:15. Oj, vad sent. Klockan är ganska sent just nu. Vi har varit och handlat mat på Willys. Mm. Så vi tänkte göra lite mathall. Yay, got it, fuck. Vad ska vi börja med då? Ja, alltså nu har ju inte vi gjort någon så här stor handling utan... nej. Oj. Utan vi ska äta köttbullar eller... vegetariska bullar. Ja, vegetariska bullar. Potatis och brunsås idag. Så vi köpte det och så har vi köpt lite liksom strö saker som vi behöver. Ja. Men vi kan börja med såna här typ grönsaker sånt som du. Ja, vi börjar med potatis. Jag ville ha mjölig potatis, men den här kvinnan här ville ha... färsk. Var det färsk eller var det fast? Färsk potatis. Okej, färsk potatis. Det är ju mycket goda. Så då fick det bli det, för hon får alltid sin vilja igenom. Fastar lite. Mycket tomater, för att jag är kurd och vi gillar tomater helt enkelt. Det är bara till Karvan. Ja, och du äter ju mer tomater. Och sen så var det kampanjvara på såna här fina. Melonas. Melonas. Vad är det för meloner då? Ja, såna meloner. Galia. Galia ja, melon. Hur med galia tror jag att det heter. Lite persilja. Som ni ser, det var också bra pris. Och det här ska jag i min falafel. Mm. Falafel säger vi. Men aka falafel. Nej, falafel. Falafel. Jag brukar säger göra, jag brukar göra falafel wraps. Mm. Och då har jag persilja i, tomater och vitlöksdressing. Och så har jag... jo, med falafel då. Vi köpte gräddfil till dipp ikväll. Till chips och dipp. Yes. Men jag kom på att vi inte har köpt dipp. Mix, men vi har säkert det hemma. Sen har vi köpt turkisk yoghurt som Karvan ska ha till sin falafel. Ja. Sen har vi köpt lingonsylt till ikväll, rörda lingon. Inte till dig. Nej. Du äter inte sånt. Karvan äter det. Det är till Karvan, yeah. Yes. Yeah. Oh boy. Oh boy. Vilket vackert väder. Sen har vi köpt veganska bullar, hälsans kök. De här är supergoda om ni vill ha några vegetariska och eller veganska köttbullar. Yummy. Power King, energidryck. Vi har köpt 5 stycken men 2 är i frysen. Jag tycker det här smakar bättre Red Bull. Ja, jag tycker också. Sen har vi sån här shower gel. Shower gel. Jag tyckte den var väldigt så här, fresh. Mm. Eller hur? Ja, den var fett fresh. Sen har vi köpt såna här goda. Mm. Som man stoppar in i frysen. Typ isglass. Ja, nej. Med kolasmak. Sen har vi köpt lite rostbröd.
som vi kan frysa in. Det här var så här kort datum, men då kan man alltid frysa in det och så håller det lite längre. Vi köpte även vanligt bröd. Här har vi köpt lite fågellimpa till Hilda. Nej! När vi kom in på Willys så kollade vi bingen där de har såna här orientaliska tunnbröd. Men då fanns det ingenting. Och då var jag ganska nöjd för jag var jättesugen på falafel wraps. Så då frågade jag dem. Och så hade de det. Och det var allting bra! Så tunnbröd orientaliskt. Ja, det är bra det. Ja, det är bra det! Ja! Bra, köttbullar och potatis! Fokusera på den här istället för Karvans ansikte och mitt ansikte. Så, det där är bäst. Så är det bra. Perfekt. But I say first! I say no first! Aluminiumfolie. Karvans crush. Yes. Man använder alltid aluminiumfolie. Man kan ha det allt, så slipper man kladda händerna. Mm. Men jag tänker typ såhär, typ wraps och grejer, så kan man bara ha det runt. Precis som när man köper en kebabrulle. Det är lov att tänka där lite grann. Har man verkligen aluminiumfolie till kebab? Kyckling eller vad heter det? Ja, jag äter inte det, så jag vet inte. Du var verkligen funderad, eller hur? Du bara, har han rätt eller har okay. Nej, men Karvan brukar också göra väldigt stora tacos-grejer. Ja, just det, ja. Alltså, normalt stora. Alltså, det går inte att äta dem utan aluminiumfolie. Så vi, alltså, det här är världens godaste chips. Om ni tycker om sour cream and onion, så är de här mycket godare än både OLVs och Estrella. Alltså, de är mycket mer smaksatta. Det är de. I love it. De är syrliga och finräfflade också. Så att jag tror det är det syrliga som gör att de blir så himla goda. Vad tänker du? Va? Garant. Så de finns ju på Willys. Jag vet inte om de har garant på Coop. Nej, det tror jag inte. Men de är hur goda som helst. Så det var kampanjvara så jag köpte två sådana. Varför Coop av alla ställen? Nej, för att Ica vet jag att de inte har garant. Ja, okej. Okay. Men i Coop vet jag inte. Nej. Så Willys får ni åka till. Ja. Är du Willys eller Willys? Willys. Jag säger Willys. Ja, du är så här amerikan. International. Ja. Yes. Så. Okay. Satt du i den lilla nu? Ja. Awkward. Ja, men det var allt vi köpte. Roligare än så blir det inte. Ska vi fortsätta dagen? Of course we shall. Ja. Nej, min brända! Tror du att det försvinner? Nej, men jag blir torr! Ser du inte hur flagna jag blir? Tänk på min brända! I say first! No! You broke my heart. I alla fall så ska vi ta äta nu. Karvan ska göra falafel igen. Och falafel. Och jag ska göra, eller jag ska äta rester... Läggobullar, potatis och så ska jag göra brunsås för den räcker inte. Wow. Den räcker inte riktigt till. Mm. Så, ja, men har vi tillräckligt med mjölk då, Bo? Så jag ska göra brunsås, Karvan. I remember those days we were young and had nothing to do. I used to pick you up and drive to a place we could talk for hours. Hallå, nu har det gått ett tag sedan jag vloggade och vi har bara tagit det lugnt och chillat och jag har blivit ännu mer förkyld. Så det är inte så kul. Vi är båda supertrötta så vi ska gå och sova nu. Jag ska bara borsta tänderna. Men jag vill säga tusen tack för att titta på den här vloggen. Ja, men så ses vi imorgon med sista dagen i vloggveckan. Och vi ses imorgon. Hejdå! I lose my breath whenever I see you.